5 ord per dag. Lyssna och säg efter. Öva uttalet. Vad heter du jag och vad heter du? Jag heter Anna. Och du? Jag heter Anna. Och du? Jag heter Anders. Jag heter Anders. Vad heter du? Jag heter Anders. Och du? Vad heter du? Jag heter Sara. Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivå i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.